Lektion 1. Reseutmaningar. Fanns det några utmaningar du stött på under din resa? Ja, vädret var oförutsägbart. Det låter tufft. Vad gjorde du? Jag var tvungen att justera mina planer i farten. Det kan vara stressigt. Njöt du av det ändå? Det gjorde jag. Det lärde mig att vara flexibel. Det är en bra läxa. Resor kan vara oförutsägbara. Absolut. Men det skapar fantastiska berättelser. Jag älskar att dela reseupplevelser. Lektion 2. Shoppingbeslut. Tja, innan du köper är det en bra idé. Var de till rea? Ja. Jag letar alltid efter rabatter. Det är smart. Det sparar pengar i längden. Exakt. Jag tycker om att hitta bra erbjudanden. Jag också. Det känns som en liten seger. Låt oss hålla utkik efter försäljning tillsammans. Bra idé. Shopping är roligare med en vän. Absolut. Vi kan göra en dag av det. Lektion 3. Hotellkomfort. Vi har gratis parkering för hotellets gäster. Underbar. Kan jag begära ett väckningssamtal? Säker. Vilken tid vill du ha det? Kanske 7:00. Jag vill utforska tidigt. Perfekt. Jag gör förfrågan åt dig. Tack. Det hjälper mig att börja min dag rätt. Absolut. Vi vill inte missa något. Jag är så exalterad över vår resa. Jag också. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse. Lektion 4. Friskvårdsmål. Låt oss stödja varandra för att uppnå våra hälso- och välmåendemål. Absolut. Det gör det lättare. Vad är ditt främsta mål just nu? Jag vill äta hälsosammare och träna mer. Det är jättebra. Jag siktar på att dricka mer vatten. Återfuktning är superviktigt. Vi kan påminna varandra hela dagen. Ja. Ansvarsfullhet hjälper mycket. Låt oss checka in varje vecka för att se våra framsteg. Lektion 5. Shopping smart. Leta efter reor, rabatter eller shoppa i budgetvänliga butiker. Det är ett smart tillvägagångssätt. Jag försöker alltid spara. Jag också. Varje liten bit hjälper. Jag älskar att hitta bra erbjudanden på kläder. Ja. Det känns givande att handla smart. Låt oss planera en shoppingtur snart. Absolut. Vi kan träffa alla de bästa platserna. Jag kan inte vänta. Det ska bli kul att jaga fynd. Ja. Shopping är roligare med en vän. Lektion 6. Roadtrip. Stor. Hur långt tar det att åka dit? Det är cirka 2 timmars bilresa härifrån.
Det är inte så illa. Vi kan lyssna på musik på vägen. Ja. Jag ska förbereda en spellista för resan. Perfekt. Jag älskar roadtrip-spellistor. Jag också. Det sätter stämningen för resan. Är du packad inför helgen? Nästan. Jag behöver bara ta några saker till. Låt oss se till att vi har allt vi behöver. Lektion 7. Ett underbart möte. Det är underbart att höra. Det var trevligt att träffa dig. Jag njöt verkligen av vårt samtal. Vad tycker du om att göra på din fritid? Jag älskar att utforska nya platser och prova olika kök. Hur är det med dig? Jag är intresserad av fotografering, speciellt att fånga landskap. Några favoritställen du har upptäckt? Ja. Det finns en vacker park i centrum med fantastisk utsikt. Har du varit där? Inte än, men det låter fantastiskt. Jag borde kolla upp det. Det borde du definitivt. Den är perfekt för fotografering. Stor. Jag tar med min kamera. Vilken är din favoriträtt att prova? Lektion 8. Tröst är viktigt. Jag kan relatera. Komfort är viktigt, speciellt om jag ska ha den på mig hela dagen. Absolut. Vad brukar du ha på dig för komfort? Jag föredrar sneakers och löst sittande kläder. Hur är det med dig? Jag älskar att bära leggings och mysiga tröjor. De är så lätta att flytta in. Det låter perfekt för en avslappnad dag. Har du testat några nya stilar på sistone? Ja, jag har precis köpt några joggingbyxor som är supermjuka. De känns som pyjamas. Trevlig. Jag kanske behöver skaffa ett par. Finns de i olika färger? Det gör det. Jag fick ett par i marinblått och ett annat i grått. Bra val. Jag får leta efter dem. Lektion 9. Första intryck. Har du någonsin känt att du gjort ett dåligt första intryck? Absolut. Jag tror att det händer alla någon gång. Rätt. Jag minns att jag träffade någon och inte ens skakade hand. Det är besvärligt. Vad hände? Jag tror att jag var för nervös för att närma mig dem. Det kan vara tufft. Har du lärt känna dem senare? Ja, så småningom. Vi skrattade åt det senare. Det blev i alla fall en rolig historia. Exakt. Första intrycket kan förändras över tiden. Lektion 10. Online-resurser. Har du hittat några bra online-resurser för att lära dig engelska? Ja, jag har stött på några fantastiska webbplatser och appar. Det är häftigt. Vilka rekommenderar du? Jag gillar verkligen Duolingo för ordförråd och grammatikövningar. Jag har hört talas om den. Vad sägs om något för lyssnande? För att lyssna rekommenderar jag BBC Learning English. Deras videor är verkligen användbara.
Låter perfekt. Hur är det med talövning? För att tala använder jag Tandem för att chatta med infödda talare. Det är en smart idé. Finns det något att skriva? Lektion 11. Spara pengar. Visste du att kvartalen utgör $1? Ja, och $1 är värd 100 cent. Det är fascinerande. Jag sparade alla mina dollar för ett specialköp. Det är en bra strategi. Vad sparar du till? Jag sparar till en ny bärbar dator. Det är dags för en uppgradering. Det är spännande. Har du satt en budget för det? Ja, jag försöker hålla mig till $800. Bra plan. Det hjälper att ha ett tydligt mål. Exakt. Det gör att spara så mycket enklare. Lektion 12. Utforska platser. Ursäkta mig. Har du några förslag på platser att besöka här? Absolut. Det finns en vacker park bara några kvarter bort. Det låter härligt. Vad kan jag göra där? Du kan gå, ha en picknick eller till och med hyra en cykel. Att hyra en cykel låter kul. Hur mycket kostar det? Det är vanligtvis runt $10 för en timme. Det är rimligt. Finns det några landmärken i närheten? Ja, det finns en historisk bro som är väldigt populär. Det skulle jag gärna se. Tack för tipsen. Lektion 13. Historiska insikter. Visste du att detta område har varit känt sedan Harold den stores dagar? Verkligen. Det är mer än 2000 år sedan. Ja, det är fascinerande hur historien formar vår omgivning. Det är det. De tillhandahåller också råvaror för modern konstruktion. Exakt. Det är fantastiskt att tänka på hur långt vi har kommit. Och ändå är vissa saker oförändrade. Sann. Historien har ett sätt att påverka dagens arkitektur. Jag älskar att lära mig om det förflutna. Det ger oss perspektiv. Absolut. Historien ger djup till våra erfarenheter. Lektion 14. Tips för matinköp. Finns det några andra sätt att spara när du handlar mat? Ja. Att använda kuponger kan verkligen hjälpa till att minska kostnaderna. Det är en bra idé. Jag har sett appar för det. Exakt. Appar kan göra det lättare att hitta erbjudanden. Vad sägs om att köpa i bulk? Det kan också spara pengar, särskilt för icke-färskvaror. Det borde jag prova. Några andra tips. Att planera måltider i förväg kan minska avfallet. Det är smart. Jag ska börja laga mat i helgen. Lektion 15. Trädgårdsskötsel hemma. Har du någonsin tänkt på att skapa ett grönskande utrymme hemma? Ja, det vore som att ha en miniskog. Det låter fantastiskt. Vilka växter skulle du välja? Jag skulle gärna vilja ha ormbunkar och blommande växter.
De skulle se vackra ut. Hur tänker du börja? Jag funderar på att börja med några små krukor. Det är en bra idé. Det är lättare att hantera till en början. Exakt. Dessutom kan jag alltid utöka senare. Jag kan inte vänta på att se ditt grönområde växa. Lektion 16. Hälsosam kost. Det är viktigt att fylla kroppen med näringsrik mat, eller hur? Absolut. Det påverkar dina energinivåer och humör. Vilka är några av dina hälsosamma favoritmåltider? Jag älskar sallader med massor av färgglada grönsaker. Det låter uppfriskande. Gör du dina egna förband? Ja, hemmagjorda dressingar är mycket nyttigare. Det borde jag prova. Vad är din hemliga ingrediens? En skvätt citronsaft gör att allt smakar bättre. Jag ska ha det i åtanke. Hälsosam kost kan vara utsökt. Lektion 17. Språkbarriärer. Kommer språket att vara ett problem när du reser? Det kan vara det, särskilt om du inte behärskar det lokala språket. Jag antar att det kan hjälpa att lära sig några grundläggande fraser. Absolut. Enkla hälsningar räcker långt. Vad sägs om att använda översättningsappar? De kan vara livräddare i knepiga situationer. Jag ska ladda ner ett par innan min resa. Bra idé. Det kommer att göra dina resor roligare. Jag är exalterad men lite nervös också. Lektion 18. Snabbare ansträngningar. Har du funderat på hur vi kan påskynda återhämtningen för de skadade? Ja, jag anser att vi bör prioritera deras behov och resurser. Vilka specifika åtgärder tycker du att vi bör vidta? Vi kanske kan organisera en insamling för att samla in stöd. Det låter som en bra idé. Samhällsengagemang kan göra stor skillnad. Absolut. Vi kan också nå ut till lokala företag för sponsring. Rätt. Deras stöd kan verkligen öka våra ansträngningar. Dessutom skulle det öka medvetenheten om situationen i vårt område. Exakt. Medvetenhet är nyckeln till att mobilisera mer hjälp. Lektion 19. Förskottsavgifter. Var du tvungen att betala några avgifter i förskott när du bestämde dig för att registrera dig? Ja, jag var tvungen att betala en deposition för att säkra min plats. Det är vettigt. Fanns det några dolda avgifter senare? Tack och lov, nej. Allt var genomskinligt från början. Det är en lättnad. Det är viktigt att veta alla kostnader i förväg. Jag håller med. Det hjälper till att undvika överraskningar senare i processen. Har du hört talas om några stipendier som kan hjälpa? Ja, det finns några alternativ för nya studenter. Det är jättebra. Stipendier kan verkligen lätta på den ekonomiska bördan. Lektion 20. Viktminskningsresa. Jag har redan gått ner ett par kilo, långsamma framsteg, men jag kommer dit. Det är häftigt. Varje liten bit räknas.
Vad är din hemlighet? Jag har fokuserat på portionskontroll och regelbunden träning. Det är ett smart tillvägagångssätt. Har du satt upp några specifika mål? Jag vill gå ner 5 kilo till i slutet av månaden. Det är ett realistiskt mål. Hur håller du dig motiverad? Jag spårar mina framsteg och belönar mig själv med små godingar. Det låter som en bra strategi. Positiv förstärkning hjälper. Ja, och jag försöker också omge mig med stödjande vänner. Lektion 21. Ledarskapsinsatser. Insatserna för Amerika är aldrig små om vårt land inte leder saken. Sann. Ledarskap kan forma globala perspektiv och handlingar. Det är avgörande för att ta itu med stora frågor som klimatförändringar. Exakt. Länder ser till USA för vägledning och stöd. Tycker du att vi gör tillräckligt i det avseendet? Jag tror att det alltid finns utrymme för förbättringar och innovation. Håller med. Vi måste hitta samarbetslösningar. Samarbete kan ge olika idéer till bordet. Ja, och det uppmuntrar till enhet mellan nationer. Lektion 22. Matlagningsäventyr. Nej, det har jag inte, men jag skulle gärna prova. Vilka ingredienser behöver vi? Vi behöver mjöl, vatten, jäst och en nypa salt. Låter enkelt nog. Har du ett recept i åtanke? Ja, ett klassiskt pizzadegsrecept. Det är enkelt och roligt. Jag är exalterad. Kan vi lägga till pålägg efteråt? Absolut. Du kan anpassa den hur du vill. Stor. Jag älskar att experimentera med olika smaker. Jag också. Det är en av de bästa delarna av matlagning. Ska vi planera en pizzakväll snart? Lektion 23. Nybugares berättelser. Många nybygare betraktade John Chapman som en konstig karaktär. Jag har läst om honom. Han hade en så unik livsstil. Ja, han köpte aldrig nya kläder och levde enkelt. Det är fascinerande. Hans hängivenhet för naturen var inspirerande. Jag beundrar hans engagemang för att plantera träd för andra. Det visar hur en person kan göra en betydande inverkan. Exakt. Hans arv gynnar oss än idag. Jag undrar hur många liv han berörde genom sitt arbete. Mycket, det är jag säker på. Det är en kraftfull påminnelse om att ge tillbaka. Lektion 24. Upphämtning av tvätt. Du kan helt enkelt fylla i tvättformuläret i ditt rum. Det låter bekvämt. Hur fungerar pick-upen? När du lämnar det, kommer de vanligtvis inom en timme. Perfekt. Jag uppskattar tjänster som sparar tid. Det är en riktig livräddare, särskilt under hektiska dagar. Säkert. Jag har alltid så mycket på min tallrik. Samma här. Effektivitet är nyckeln i våra rutiner. Tycker du att vi ska använda det för andra tjänster också? Definitivt.
Det är värt att utforska vad som finns. Lektion 25. A bird's eye view. Nedan ser du liten ut. Det är det närmaste jag kommer att flyga som en fågel. Det är fantastiskt hur perspektiv förändrar allt. Rätt. Jag kan se hela landskapet här uppifrån. Det är hisnande. Har du någonsin varit i en luftballong? Nej, men jag skulle gärna prova. Hur är det med dig? Ja, det var en fantastisk upplevelse. Utsikten var otrolig. Jag kan bara föreställa mig. Var det läskigt alls? Inte riktigt. Det kändes lugnt och fridfullt där uppe. Det låter underbart. Jag borde lägga till det på min bucket list. Lektion 26. Prisvärd trädgård. Ja, det finns en trädgård, men det är ganska prisvärt. Det är jättebra. Jag älskar trädgårdar som inte bryter banken. Exakt. Det är trevligt att njuta av naturen utan att spendera en förmögenhet. Finns det några speciella egenskaper i denna trädgård? Ja, de har en mängd olika växter och sittplatser. Perfekt. Det låter som en härlig plats att koppla av. Jag tycker att det är ett bra ställe för picknick också. Absolut. Vi borde planera ett besök snart. Jag är med. Det kommer att vara en trevlig flykt från våra rutiner. Lektion 27. Lagvärde. Varje lag bör anses vara värt 200 till 300 miljoner dollar. Wow, det är en enorm investering. Vilka faktorer bidrar till det? Det är i första hand deras säljbarhet och fanbas. Det är vettigt. Populära team kan generera betydande intäkter. Ja, varuförsäljning och biljettförsäljning spelar stor roll. Jag undrar hur de håller så höga värden över tid. Konsekvens i prestanda och varumärke är nyckeln. Definitivt. Framgångsrika team bygger starka arv. Det är fascinerande hur idrott kan driva ekonomisk tillväxt. Lektion 28. Daglig städning. Rummen städas dagligen under min vistelse. Det är utmärkt. Renlighet är så viktigt på hotell. Jag håller med. Det gör stor skillnad i komfortnivåer. Tror du att de erbjuder några ytterligare städtjänster? Ja, det gör det. Du kan begära extra handdukar eller toalettartiklar. Det är praktiskt. Det är bra att ha dessa alternativ tillgängliga. Säkert. Det gör vistelsen mer njutbar överlag. Jag älskar när hotell prioriterar gästnöjdhet. Det förhöjer verkligen hela upplevelsen. Lektion 29. Pizzadeg. Jag tror att universalmjöl skulle fungera bäst till en klassisk pizzadeg. Ja, det ger rätt konsistens. Har du gjort det förut? Ett par gånger, men jag förbättrar fortfarande min teknik. Övning ger färdighet. Vilka pålägg gillar du? Jag älskar pepperoni och grönsaker. Hur är det med dig?
Jag föredrar en margaritastil, enkel och fräsch. Det låter läckert. Vi borde ha en pizzakokningskväll. Absolut. Det ska bli kul att testa olika recept tillsammans. Jag kan inte vänta. Låt oss planera det snart. Lektion 30. Resor. Absolut. Det är viktigt att investera i en pålitlig ryggsäck. Jag håller med. En bra ryggsäck kan göra resandet så mycket enklare. Dessutom hjälper det till att hålla allt organiserat under resor. Exakt. Mångsidig packning är också nyckeln till effektiviteten. Har du några packningstips som fungerar för dig? Jag rullar alltid mina kläder för att spara plats i väskan. Bra idé. Jag borde börja göra det också. Det hjälper verkligen till att maximera din packningspotential. Jag är sugen på att prova det på min nästa resa. Lektion 31. Högre studier. Jag har funderat på att studera utomlands. Det är en spännande möjlighet. Vad funderar du på? Jag tittar på program som fokuserar på internationella relationer. Det låter fascinerande. Det är ett så viktigt område. Jag håller med. Jag vill förstå global dynamik bättre. Har du funderat på vilka länder du är intresserad av? Ja, jag dras särskilt till Europa och Asien. Det är bra val. De har rika akademiska miljöer. Jag är sugen på att utforska olika kulturer och perspektiv. Lektion 32. Vägbeskrivning. Ursäkta mig, kan du hjälpa mig? Visst, vad behöver du? Jag måste hitta närmaste tunnelbanestation. Gå bara rakt fram och sväng vänster. Är det långt härifrån? Inte alls. Cirka 5 minuters promenad. Stor. Tack för din hjälp. Du är välkommen. Njut av din resa. Jag ska. Ha en bra dag. Lektion 33. Lås och båtar. Såg du de där båtarna? Ja, de rör sig i motsatta riktningar. Det är fascinerande hur de navigerar genom slussarna. Jag vet. De måste flytta in i nästa sluss och lyftas upp igen. Det måste kräva mycket samordning. Definitivt. Timingen måste vara perfekt. Det är imponerande att titta på. Jag skulle kunna sitta här och titta på dem hela dagen. Samma här. Det är så avkopplande. Lektion 34. Mysig kväll. Vad tror du gör en perfekt filmkväll? Helt klart mjuka kuddar och en varm filt. Håller med. Snacks är också viktigt. Ja. Popcorn är ett måste. Och kanske lite varm choklad. Det låter perfekt för en mysig kväll. Jag kan inte vänta med att planera än. Låt oss göra det snart. Ser fram emot det.
Lektion 35. Sportsmeknamn. Har du hört talas om Magic Johnson? Ja. Han var en otrolig spelare. En entusiastisk sportreporter gav honom det smeknamnet. Det passar honom verkligen. Han tillförde så mycket magi till spelet. Sann. Hans stil var så unik. Jag älskar hur han förändrade hur folk såg på basket. Han inspirerade så många framtida spelare. Absolut. En sann legend i idrottshistorien. Jag håller med dig. Lektion 36. Nöje och hantverk. Vad tycker du om att göra på din fritid? Jag älskar hantverk och att hitta på roliga nya spel att spela. Det låter spännande. Vilken sorts hantverk? Mestadels gör det självprojekt och skrapbokning. Jag skulle gärna se lite av ditt arbete. Jag visar dig gärna. Det måste vara så roligt att skapa. Det är det verkligen. Jag kan inte vänta med att börja jobba med dem. Jag är säker på att du kommer att titta på något fantastiskt. Lektion 37. Klädshoppning. Handlar du något speciellt? Ja, jag provar olika klänningar. Det låter kul. Något specifikt tillfälle? Jag har ett bröllop att gå på nästa månad. Jag hoppas att du hittar den perfekta. Tack. Jag är spänd på att se vad jag kan hitta. Klädshoppning är alltid ett äventyr. Det är det verkligen. Jag älskar att testa nya stilar. Jag också. Låt mig veta vad du väljer. Lektion 38. Pålitliga organisationer. Vad tycker du om att välja en välgörenhetsorganisation att arbeta med? Det är smart. Det är viktigt att välja en pålitlig organisation. Absolut. Att forska är nyckeln. Jag håller med. Du vill se till att medlen används väl. Har du hittat någon du gillar? Ja, jag har några i åtanke som gör ett bra jobb. Jag vill gärna höra om dem. Definitivt. Låt oss diskutera det över kaffet. Låter som en plan. Lektion 39. Hållbarhet. Har du hört talas om hållbar shopping? Ja. Det börjar bli riktigt populärt. Och priserna är ofta billigare än i vanliga butiker. Det är ett bra incitament. Dessutom hjälper det miljön. Exakt. Det är en win-win situation. Jag älskar att stödja hållbara varumärken. Jag också. Det känns bra att göra skillnad. Låt oss shoppa tillsammans någon gång.